Bosse Ringholm, han har aviserat sämre ekonomi för nästa år. Serbiens president är mördad och en invasion av Irak står för dörren. Och ändå så får Melodifestivalen så mycket uppmärksamhet i kvällspressen. Claes-Johan, vad beror det på? Ja, det är väl ett fenomen i och för sig som alltså beror på just detta att vi har haft väldigt mycket rapportering om tråkigheter det sista i media. Festivalen är ju någonting som är stadigt återkommande. Jag tror folk behöver kontinuitet, något man kan känna igen sig i och tycka är riktigt skönt om. Och sen är väl då den tragiska ironin det att när väl all det här glittret och glamouren är över så tycker nog folk att det kan bli lite skönt med krig och elände igen. Ja, jag tycker ändå att det är lite skumt det här med att det är så mycket uppmärksamhet. Alltså jag undrar, vad är det som ligger bakom det här? Joakim i Globen, vet du om det? Ja, vad som ligger bakom det. Kan vi ta en liten titt ut över publikhavet? Nu börjar det alltså samlas 12 000 människor bara för att titta på repetitionerna av Melodifestivalen som ska gå först imorgon. Så visst är intresset stort trots att det är allvar på många andra håll i världen. Men det kanske är så att man behöver glömma en stund och få njuta av lite vackert och plymer och paljetter och så. Men jag är nyfiken på de här människorna som lyckats få ihop så otroligt mycket text om festivalen och varje vecka hitta på nya saker att skriva om. Så jag tog och stämde träff igår med två av kvällstidningarnas stora namn. Jag heter Johan T. Lindvall och arbetar för tidningen Expressen. Jag älskar att skriva om schlager och artisterna och allting som händer i schlageressen. Ja, jag heter Per Bjurman och jag är musikkrönikör på Aftonbladet och just nu så bevakar jag schlageressen. Det tycker jag att då ställer man ju upp på det. Jag talar med artisterna, jag ringer mycket människor, jag är med när det händer saker, hör mig för vad som händer. Ja, helt enkelt lyssnar. Ska de berätta den här saken, om det är en känslig privat sak som de kanske ändå har tänkt berätta någon gång, så kan de berätta det för mig för att de känner att de har ett förtroende med mig och att de känner att de kan öppna upp sig för mig. Reporterna, de jagar i nyheter och jag ska bara bedöma musiken. Jag får sitta still med dem och de får röra sig. Ja, jag kommer hit när repetitionerna börjar vid 12 på dagarna. Jag går härifrån vid 9 och då går jag till redaktionen och skriver, så kommer jag väl hem vid 11-12. Vi skriver så pass mycket om Melodifestivalen och berättar om saker som ska hända på lördagen. Vi skriver artiklar som gör att folk som kanske läser artiklarna inte, som inte skulle ha sett på slagen, kanske tittar på lördagen bara för att de vill se kanske Charlotte Nilssons klänning. Eller de kanske vill se Jonas Gardell göra på scenen som vi har skrivit om. Så det är en symbios helt klart. Vi har GES hemliga show. Mm. Jag har snackat med alla tre. Ja. Kanon. Det blir bra. Då har vi bilder på det. Vi har bilder. Sen har vi den här diskussionen om låtarna ska vara på svenska eller engelska. Mm. Vi skulle behöva någonting med tillsmorgon alltså. Vem är det man vill läsa om tillsmorgon? Vi har ingenting på Fame alltså. Ska vi inte spara till Spolara istället? I och med att de är så favorittippare. Man bör ha någonting varje dag på dem tycker jag. Ja. Tycker du min skärmsläckare? I am not a sinner nor a saint. Not that I would lose my head and faint. Every time we touch, no, and I'm forgiven. Living in love in my way. För min del kan det bli lite tjatigt. Alltså, de här låtarna, dels har vi hört dem 7 miljoner gånger i deltävlingarna och nu sitter vi här igen på repetition. Man börjar kunna dem om jag säger så. Nu har jag sagt att Fame vinner, så jag får väl stå för det. Men jag tror på Fame eller John och Pernillas bolag. Ja, här står jag med Jessica från Fame. Sanna Nilsen från sig själv får man väl säga då, eftersom det är mycket grupper. Och Magnus från Alcazar. Ja. Ja, vi hörde lite grann om tippning från experterna om chanserna. Sanna Bjurman sa i och för sig inte ditt namn nu, men i tidningen idag kunde man läsa en krönika av honom där han hade dig som en av favoriterna. Hur känns det?
Ja, det känns ju lite roligt faktiskt, eftersom det har ju kanske inte varit så mycket om just min låt i tidningarna och sådär. Så skriver han någonting sånt att jag kan skrälla i Globen imorgon, och det är kul. Mm. Det är lite spännande faktiskt för mig själv också. Jessica, ni har funnits med där i förhandssnacket hela tiden. Ja. Hur har det känts då? Det har känts jättekul naturligtvis, men vi har ändå försökt att ta det lite grann med en nypa salt. Försöker omvandla det till en positiv energi som vi tar med oss på scenen imorgon, och kanske kan göra ett ännu bättre jobb då naturligtvis med det i bagaget. Hur känns det när ni börjar strömma in så här mycket folk nu? Ja, det känns lite pirrigt. Ja, det gör det, verkligen. Magnus, ni finns ju också med där. Tippade som möjlig vinnare. Fast i och för sig, det är precis som du säger. Första gången de sa att ja, Alcazar kan nog vinna, då har de inte ens hört låten än. Så man ska ta det med en nypa salt. Har du sett kläderna eller låt? Nej, jag tror inte de hade sett någonting. Det var namnet, tror jag. Ja. Men du har ju stått här förut. Hur känns det att kliva ut på en så här stor scen inför så här många människor? Alltså när man väl står här så tänker man inte så mycket på det. För man jagar kameran hela tiden så här. Men det är klart att det sitter faktiskt väldigt mycket folk. Och ännu mer folk bakom kamerorna. Så att... det är kul, det är pirrigt det är ju, men man hinner inte tänka på det så mycket när man står där. Nu pratar jag ju med pressens företrädare, så jag tänkte prata lite grann mer också om just er roll som uppvaktade av pressen. Är det mycket tryck från journalister på er nu? Ja, det är klart det är mycket press. Det är ju hela tiden, man är intervjuad från morgon till kväll. Jag stod upp 6 igår morse. Det var ingen vidare hit kan jag säga, men... Men det är kul, jag tycker det är roligt att möta pressen sådär. Men sen är det klart, man vill ju ha lite privatliv också. Ja. Jessica, hur känner du det? Tycker du att du har någonting kvar att säga egentligen? Ja, det finns mycket kvar att säga naturligtvis. Men det som Sanna säger, det har varit ganska mycket de här dagarna. Och egentligen så är man ju bara här för en sak, och det är ju för att man ska göra det här imorgon kväll då. Och så är det en massa jobbiga frågor från oss journalister då? Ja, fast jag tycker ni är rätt snälla faktiskt. Ja. Tycker Magnus det också? Det tycker jag faktiskt. Journalisterna är väldigt snälla. Jag har haft tur i synnerhet under alla mina år. Gud, så är det lätt. Men jag har faktiskt haft tur. Det finns artister som har råkat väldigt illa ut. Men det är bara att vara snäll och vara öppen och sätta gränser, men på ett snällt sätt. Så brukar det gå bra. Till sist, vilken fråga är ni allra mest trötta på? Ja, det skulle väl vara det här... det fiskandet efter att om det kanske kan vara någonting romantiskt mellan mig och Magnus. Ja. Bäcklund alltså. Alltså Bäcklund. Ja, inte du såg jättestressad ut. Ja. Okej. Okay. Från oss på god kväll önskar vi lycka till. Tack så mycket. Här säger vi tack och hej från nu, från Globen. Hej då.